I ett gammalt hantverk som är sällsynt i våra dagar är träskotillverkning. I gamla tider då träskor var i dagligt bruk fanns det många träskomakare här i bygden. Nils Pettersson i Ord i Gäsene härad i Västergötland står numera ofta i sin verkstad och gör träskor på gammalt sätt. När Nils var 20 år lärde han sig göra träskor av sin far som var finsnickare. Men sedan dröjde det många år innan han började igen och han är nu 70 år. Nils har hämtat en ganska nyhuggen björkstock som är 65 cm lång. Den räcker till tofflor av storlek 38. Den fastsattes i hyvelbänken för delning. Förr hade man istället för hyvelbänk en typ av sågbock som kallades träskomär. Delarna granskas för att se vilken som passar för höger eller vänster träsko. Nils börjar alltid med vänster. Vid huggkubben börjar han att med yxan forma ytterkonturen. Nils Pettersson kallas numera träskomakaren från Västergötland och det betyder att han skulle vara en av de få som finns kvar. Ofta åker han ut på hembygdsdagar och liknande tillställningar och visar sitt hantverk. I verkstaden finns en gammal spis som måste få ett vetra ibland denna kalla novemberdag. Värmen behövs också för torkning av de färdiga träskorna. För att få fram bristen görs en nedsågning innan avhuggning för hälen kan göras. Nils fortsätter att kanthugga och forma, men avbryter då och då för noggrann granskning. Till användning kommer förutom yxa det handsmidda verktyg Nils far köpte på 1920-talet. Dessa är brednavel, bankkniv, russsked och slättjärn. Träskon sätts fast i hyvelbänken och brednaven används för att börja göra hål i foten. Själva urgröpningen sker med russskeden. Det hela som ser så lätt och mjukt ut är faktiskt både hårt och arbetsamt. Till träskor kan man använda olika träslag såsom björk, al, fur och asp. De blir lättare av asp och fur men starkare av björk. Vid tillverkningen får inte träet vara för torrt, framförallt inte vid urgröpningen. Thank you.
För att göra träskon slät inuti för foten användes slättjärnet. Invändig längd och bristens höjd mätes med en måttsticka. Ett särskilt mått användes för bredden. Så fortsätter formningen utvändigt. En sågning för klack måste göras. Därefter kan man hugga ut hålfoten och göra slutformningen. Nu återstår putsningen som sker med malmkniven. En träbit med ett snöre hänger som halsen för att ha något att hålla träskon emot. Nu har vi snart sett den ena träskon färdig och då gäller det för Nils Pettersson att få den andra tillverkad så att den kan passa till i paret. Ett annat tillvägagångssätt är att tillverka båda topsorna samtidigt. Mycket arbete och handskicklighet behövdes för att ett par träskor förr i tiden skulle stå vid farstudörren när man skulle ut.